106 dagar har gått sedan Niklas Bergmarks transplantation. Återhämtningen har gått snabbare än någon vågar hoppas på och gränser flyttas hela tiden. När vi möter honom igen ser vi en kropp som vill tillbaka. Nu fortsätter resan. Hur nära augusti känns idag på riktigt? Jo, jag tycker ändå känns ganska nära faktiskt. Med tanke på att när vi har tränat i 2 månader så har det varit så stor utveckling. Och jag känner att om det går i samma tempo hela tiden så känns augusti inte alls som en omöjlighet. Vad är den största skillnaden känner du i din kropp jämfört med när vi såg sist? Den största skillnaden är att jag ser mycket piggare och fräsch ut. Och att speciellt i träningen då så känns återhämtningen mycket bättre och snabbare. Jag hinner köra nästa set mycket snabbare än vad jag gjorde innan. Finns det ett moment i träningen nu som du känner dig liksom fortfarande lite rädd för? Det här vågar jag inte köra än. Ja, men det är väl lite bålstyrkan. Att köra magövningarna som jag är lite rädd för fortfarande med tanke på att jag har ganska många ärr som är på magen och speciellt det efter njurtransplantationen när de gick igenom magmuskeln rakt av. Så det känns väl lite skraj, men annars bra. Bra. Kom igen. Kom igen. En till har du minst. Ja då. En till. Tryck. Bra. När du tittar på Niklas idag, ser du en comeback eller risktagande? Absolut comeback alla dagar i veckan. Utan att tveka. Sen är han lite, jag ska inte säga risktagare, men han vågar utmana sina egna gränser. Ja, alltså första passet var lite en chock för mig. För jag hade gjort en plan som jag tänkte att vi skulle jobba med. Då som jag sa då, att det var liksom, han fick vila redan på uppvärmningen. Det var jätteskakiga ben. Vi fick lägga in, jag fick ta bort set. Vi fick liksom lägga in mycket mer vila. Och då var jag lite så här, oh shit, jäklar liksom. Det här hade inte riktigt förväntat mig. Men sen bara veckan efter så var det ju jättestor skillnad. Så att det har ju hänt otroligt mycket bara vecka för vecka när vi tittar på många saker. På liksom hur man ser färgen i ansiktet, man ser hur flåsig han blir. Hela hans liksom kroppsspråk har ju ändrat sig från vecka till vecka utifrån hur belastad han har blivit i träningen. Så. Nej, jag skulle nog säga att det går över förväntat. Det får väl Linda också svara på. För mig känns det i alla fall som att det går framåt och framåt för varje dag som går. Det var väl någon dag jag hade lite extra träningsvärk, men då var det bara att köra på. Och sen blev det bättre efter den träningen. Så. Finns det ett moment som har varit nu där du måste liksom bromsa honom? Ja, men nu börjar vi komma in i en fas där det är lite så här att jag känner att jag kommer behöva börja bromsa han. Han är, nu när vi får börja lägga på vikter och sånt så behöver vi ha ett spann upp att han har liksom lite överkapacitet i träningen för att senstrukturer och ledstrukturer ska tåla belastningen så att säga. Så man får inte vara för ivrig även om vi ser att oj, här kan vi lägga på, det finns mycket marginal upp. Så där blir det en balansgång. Och än så länge har jag låtit han hållas med att driva sig lite granna. Men jag förstår framåt att jag kommer behöva vara en broms för han. För att han har ett stort driv själv. Och det är ju ett gynnsamt driv. Det där med tempot igen. Ja. Du kan sänka tempot lite. Ja. Det har vi pratat om också, att det kommer ju vara en jättepik nu i början. Men också att man har en förväntan på att den där piken kommer liksom inte fortsätta det kommer inte fortsätta i det här tempot hela vägen. Det är liksom orimligt. Men det säger ju ändå mycket om hans kapacitet och vad vi kan förvänta oss, tänker jag. Att det har gått så här bra, det är ändå så här, ja, det känns gött och inga bakslag. Jag ser hellre att det tar en vecka till än att vi liksom går över gränsen och så får vi backa. Hur tunn är linjen mellan mod och överbelastning? Ja, den är ju ganska tunn, känns det som. Eller det vet vi ju inte riktigt egentligen. Jag tänker ändå att han har byggt en grund över lång tid eftersom han är en elitidrottare i grunden. Så att den är kanske ändå inte så tunn som man kan tro.
Och det har vi ändå sett, för vi har ju successivt ökat belastningen och han har tålt det väldigt väl. Han har haft ett litet bakslag i princip som var några dagar där han fick lite känningar i en axel. Vi justerade lite och sen har det varit borta och så har vi kunnat fortsätta träna. Så att ja, den är absolut, vi får anpassa oss efter det, men den är inte, han har ändå en grund som vi kan jobba ifrån sen tidigare. Jag uppfattar ju Niklas som han har ett väldigt mindset som handlar om att fokusera på det positiva hela tiden. Han plockar fram de sakerna, upplever jag, och det försöker jag förstärka också. Att ja, men har det varit någonting som har varit lite sämre än pass, så har han ändå fokuserat på det som har varit bättre. Och det tror jag, som jag upplever som coach, att det ser jag hos framgångsrika personer, människor i allmänhet, men också hos idrottare, att man har förmåga att fokusera på det som liksom faktiskt har varit bra och inte det negativa. Så det tycker jag ja, jag tror att det är en bidragande att han har varit tidigare där han har varit på den nivån. Jag vet att du i lördags hade en liten fest. Vad var det för fest? Nej, men det var främst att tacka alla som har stöttat mig och gett mig hopp under 2025. Utan dem hade jag aldrig klarat det. Så att jag kände att jag ville ge tillbaka någonting och då blev det en liten fest. En fest för livet? Exakt. Det var så du valde att kalla den? Ja, exakt. Skiten över, sa jag. Du passade också på ett klipp på emma.se. Tacka din mamma för njuren. Väldigt fint, väldigt vackert, väldigt gripande. Vad vill du säga om din mamma till alla som är här ikväll? Att hon är världens bästa mamma. Jag måste ändå fråga, hur mår du nu? Jo, jag mår bra. Nej, men jag tränar på för fullt och resan tillbaks har börjat. Så jag hoppas jag kan spela fotboll igen. Så siktet är ändå inställt på att komma tillbaka till elitfotbollen? Ja, men det är tanken i alla fall. Min superettan, förhoppningsvis bättre. Comeback, hur mycket handlar det liksom om kropp och hur mycket handlar det om huvud, tror du? Otroligt mycket om huvudet. Sen måste ju kroppen vara med på noterna och kroppen och huvudet måste jobba tillsammans såklart. Så både och. Men utan huvudet med så går det ju aldrig. Så där har ju definitivt Niklas en stor fördel att hans mindset kommer driva en långt. Jag är helt övertygad om att vi kommer nå hans mål. Det har jag ingen tvekan på. Precis den här positiva, det här att se det positiva, ha fokus på det här drivet att kanske vilja testa, flytta gränserna lite. Exakt det ser man ju hos de som är allra bäst. Och också ytterligare en sak som Niklas har också som är, jag tror också väldigt många framgångsrika idrottare har, det är att han har en enorm struktur som man inte alltid ser. Och det är ju en struktur här i träningen, det är en struktur att skicka feedback. Han skickar alltid feedback på alla pass han gör själv. Man kommer i tid, man har rätt saker med sig, man är förberedd på alla sätt. Liksom så. Och alla de här små detaljerna, det är ju det som gör att man blir en elitidrottare. Att man är noggrann med maten, man är noggrann med sömnen, man är noggrann med att komma förberedd och göra alla de här sakerna runt omkring. Det är ju en del i liksom att vara elitidrottare, skulle jag säga. I början sprang jag ju bara 4 kilometer. Och jag sprang 1 kilometer i taget och sen vilade jag 5 minuter. Men förra veckan på onsdagen så fick jag att jag skulle springa 5 kilometer i sträck. Och det gjorde jag och det gick på 30 minuter, eller ja, 31 minuter. Så det är väl det största som jag har tagit med mig hittills i alla fall. Har du börjat känna dig som en fotbollsspelare igen? Ja, det skulle jag inte säga. Men jag har ju börjat träna fotboll i alla fall. Jag gjorde mitt första pass igår. Så det var ändå kul att få känna lite på boll för första gången. Så det tar sig framåt i alla fall. Hur nära elitnivå är han just nu? Ja, alltså träningsmässigt så har vi ju en lång bit kvar skulle jag säga. Men huvudmässigt är han ju definitivt där. För han har ju börjat tävla från dag 1 för att liksom ta sig framåt på den här resan skulle jag säga. Kommer jag vara starkare när jag kom tillbaka som var jag slutade? Känns det då? Jag inte tränar du 7 pass i veckan då? Nej, det är fan inte. Vad har den här månaden lärt dig om din smärtgräns?
Jo, men jag har lärt mig mycket. Att så fort jag springer, i alla fall i början, så fick man ju mjölksyra kanske efter ett par 100 meter. Och då springer jag ju upp mot 5 kilometer nästan varje pass. Så det jag har lärt mig är att kunna springa längre med mjölksyra än vad jag trott att jag har kunnat. Ja, det första jag skulle säga är att jag är tillbaks på banan igen och att jag har mer motivation nu än vad jag någonsin har haft. Och att jag kommer ge allting och ta varenda träning fullt seriöst och vara en förebild för de yngre i truppen. Man kan bli inspirerad av, liksom, om man tänker vad Niklas har varit, som saker som har hänt under det här året och hur det har varit. Så man förstår inte vidden av det, och det tycker jag är fint att man delar det. Att förstå att hur dålig han har varit och vad man har gått igenom. Det har man liksom, hur man kan växa i det också. Att förstå och se att Niklas driv, det kan ju bli en enorm inspiration för andra, tänker jag. Nej, men det känns väl som att ifall jag klarar det här så känns det som att det inte är så mycket mer problem i livet som kan vara svårare. Så att då är det väl bara att tänka, om jag har klarat det här så kommer jag kunna klara andra utmaningar som kommer längre fram i livet. Så det är väl det som kommer utveckla mig mest. Om man inte har något annat än Degerfors, så vad ska man göra? Sluta och spela fotboll eller spela i Degerfors?